Banger music. Fuck yeah. Eller hur? Och välkomna till min uppskjutningsvaka. Och välkomna tillbaka till min uppskjutningsvaka. Nominal Nerd is here. Hey! Yes, I'll try to have an upscale video. I'm currently... okay, so you can actually watch my screen here. So I'm currently rendering a podcast episode I did, not on the space topic or anything, but I'm currently rendering this in 4K, so that has to be done. I guess this will be through the night. And then it's both New Glenn, right, and the Starship Flight 7. But I hope I will be able to make them both 4K. But not on this channel anymore, right? So I created a new channel for that. Which is called upscaled_4K. Right. Hello, guys. And then, I'm switching back to Swedish now, right? Yeah, nice to have you here. Let's light the candle. Ha, hej grabbar. Fan vad spännande, eller hur? Samtidigt måste jag typ se om Lekane gick igång som den ska. Tror inte den gjorde det. Eller håller den på att starta? Vi kommer snart få feed från SpaceX. Och då kommer jag kolla på deras kanal. Fram till dess så kommer ni behöva leta på andra ställen för själva live-feeden från Boca Chica. Men vi är fucking taggade och det var bara några timmar sedan som New Glenn flög för första gången. Som är liksom en raket lika cool. Nej. Jag är ur fokus också. Så jag kan inte vara skeptisk och ur fokus. New Glenn. Det gick jättebra. Den kom upp i omloppsbana och allting. Så... den har kommit längre i sin utveckling än vad Starship har plötsligt. Alltså det är det. Man fick den här lilla reality-checken liksom. Att wow. New Glenn har faktiskt kommit längre ut i rymden än vad Starship har. Och då har vi sett 6 flygningar av Starship med det. Och en av New Glenn. De är såklart inte riktigt jämförbara, för SpaceX och Starship har ju kommit mycket längre i sånt som återanvändningsbarhet med att både kunna fånga boostern, som de har gjort en gång, och landa skeppet efter återinträde, vilket Blue Origin inte ens har planer på att göra. Nu är Lekane-servern igång för övrigt, för er som ville spela på den. Och... ja, än så länge har de inte delayat detta mer. Det ser ut som att SpaceX Stream kommer börja klockan 10:57. Så det är om 5 minuter. Och fram till dess så vibar vi här. Jag kan ju hoppa in i den här vyn så slipper ni se mitt fula ansikte alldeles för stort. Och det blir en uppesittarkväll idag alltså, för om vi går tillbaka till den här sidan så kan ni ju se att streamen har börjat nu, jajamän, det är ju jättetrevligt och sådär, men liftoff är fortfarande om liksom 40 minuter ungefär, och sen är det då ett uppdrag som varar i nästan 2 timmar. En timme var det uppdraget i. Och sen är streamen slut strax därefter då. Men så får det bli. Man får alltså vara uppe idag så får man lida imorgon. Det är det värt.
5 gilla-markeringar redan. Wow, vad schyssta det är. Streamen har ju knappt börjat. De har en chatt nu. Det har inte X haft i sina streams länge, va? Jag menar Twitter, förlåt. Tänker fan aldrig kalla det här plattformen X, alltså. En annan cool grej. Vi har... Jag ska ta fram Nvidias kontrollpanel. Oj, nu kommer den dit. Kolla här. Vi har super resolution igång. Vilket betyder att vi får AI-uppskalad feed live i realtid. Så basically, även om SpaceX streamar i 1080p full HD, så kan jag streama i 1440p och få faktiskt skarpa kanter och sånt här. Det kommer inte vara liksom 1080p dumt uppskalat, alltså icke AI-uppskalat, utan det är faktiskt AI-uppskalat. Jag provade detta lite, för jag var osäker på om det är någonting som bara syns på skärmen eller om det är något som händer i datorn så att OBS fångar det. Och OBS fångar det. Så ni kommer också få uppleva en lite mer crisp uppskjutning än vad native streamen är. Men sen kommer jag såklart då försöka göra en riktig AI-uppskalning som inte är realtid. Som tar istället 15 timmar. Så det... Ja, och det är ju 15 timmar av full rulle på grafikkortet, så det typ kostar pengar att göra en sån AI-uppskalning. Men det blir så jävla nice. Och det är ju faktiskt tack vare den senaste AI-uppskalningen av Flight 5 var det? Var det Flight 5 eller Flight 6 som bara boomade så jävla hårt och drog mig hela vägen in i YouTuber-partnerskapet. Så det var ju jävligt värt det. Nice. Nu är det 2 minuter kvar till den allegedly började streamen. Och jag tror ju kanske inte att de kommer vara punktliga. Det brukar de inte vara. Men man kan hoppas. Hur har er dag varit då? Det har varit en lång dag. Jag tog faktiskt en liten snooze mitt på dagen, va? För att jag var fan trött. Jag har gått upp tidigt och skulle varit uppe till detta liksom. Men det är inte alla som har suttit och kollat på 2 raketuppskjutningar idag, tänker jag. Ska bara se att Lekani faktiskt kommit igång också. Det ser ut som det. Oh, we fucking live.
Limited by broadcaster. Aj, chatten är limited by broadcaster. Helvete. Men vi är fucking live. Nu händer det. Jag ska visa er. Ser ni den tavlan? Det är min brorsa som gjort den till mig. Med sprayburkar och skit. Riktigt jävla nice tavla. Med, jag vet inte hur tydligt man ser det, men det är Starship och Mars. Jag sitter så kan ni se. Där helvete är svårt att navigera sig själv när man kollar på OBS. Men jag satt upp den där just nu och den sen lyser igenom också. Det är inte bara liksom vanlig tavla utan den lyser fan. Så den får vara där och heja på Starship. Vi har också en fin tavla som min mamma gett mig. Och vi har såklart Starship. Som ska få stå här kanske. Så får alla vara med. Underbart. Vi får dra en liten omröstning också. Vi börjar väl med en sån här fråga. Tror du att SpaceX kommer lyckas fånga boostern igen? Det är ju den stora frågan här som alla egentligen är nyfikna på. Så där finns den i YouTube-chatten. Om du går på Twitch så streamar jag också på YouTube. Du ser handles här nere. Och jag har jag försöker vikta min audience mot YouTube så slipper man bry sig om massa olika plattformar. Även om jag streamar också på Twitch då. Så att de som vill kolla på Twitch kan göra det. Men typ omröstningar och sådana grejer kommer härefter vara på YouTube. Nu jävlar blir det åka. Wow. The good old days. Toppen alltså. Jävlar alltså. Det här är världens coolaste arbetsplats. Och man kan inte argumentera mot det alltså. Det finns liksom inte. Det finns inte en jävel på jorden som inte håller med. Och att det här är världens coolaste arbetsplats.
Oj, jag har ju inte den som inte höra. Nice. Good afternoon and welcome to the 7th flight test of Starship. It is currently 4:03 p.m. Central Time here at Starbase, Texas, and it is a beautiful and breezy afternoon for another flight around the world. I'm Kate Tice, Senior Quality Systems Engineering Manager at SpaceX, and I'm joining Dan for my first ever in-person Starship launch at Starbase. You can see the rocket behind us. It's mind-blowing. This is quite the view, Dan. No better seat in the house, no better thing to talk about a rocket as you watch it launch. Hi, everybody. Welcome back to Starbase for another Starship launch. I'm Dan Hewitt from SpaceX Communications. We are at T-minus under 33 minutes and counting. Our T0 time coming a little after the bottom of the hour. Now, Starship program has brought us nonstop excitement back in 2024. This year shaping up to be even bigger. Absolutely. We're looking at even more launches of Starship this year with tons of exciting firsts starting today. Flight 7 has a lot in store, from Starship's next generation upper stage design on its first flight today to deploying the first simulated Starlink satellites and the second booster catch attempt. We're kicking off 2025 in style here in the Lone Star State. So hold on to your butts because it's going to be a wild year. And it's all ramping up as we chase after that full reusability for the world's biggest rocket. And we're going to be with you today every step of the way. Also joining us, though, amid a very excited crowd growing over there in Hawthorne, is Jesse Anderson. Jesse, how's everything going in LA? Hey, Dan and Kate, everything is all good here on the factory floor. We're just outside of mission control, and we're T-minus 31 minutes away, but we already have a really big crowd here building. Starting to build up here. Every flight of Starship has made huge progress, and today is another exciting one. We're joined by Starship, Raptor, and Starlink teams here with me today, and everyone is getting super excited for this flight test. So with that in mind, I expect it to get very loud in here soon. But for now, I'm going to hand it back over to you guys at Starbase for a quick look back at the flights that brought us here today. Hey, thanks, Jesse. Now, the more we fly safely, the faster we learn, the sooner we realize full and rapid reuse. The previous 6 flight tests proved we're on the right track. Each one of those tests provides a ton of invaluable data and, of course, some pretty great views along the way. Oh, yeah. Every one of those tests informed the upgrades that are debuting on today's flight test. And you know, we've all been watching this, following through the incredible testing campaign for every flight. And man, I can't wait for today as well as everything else we've got planned this year. Just a recap of what happened just before this flight test. Our most recent one was back in November 19th. That was Flight 6. It lifted off at 4 p.m. Central from Starbase, Texas, just a couple miles over our shoulders. It was a gorgeous sunset ascent. Let's take a look. Attention all flight crew members, flight is go for launch. It's been just over a month since Flight 5. Goal is to get that turnaround time down to hours. We have liftoff. Stage separation. 30 seconds until catch decision. Booster offshore divert. Tune in and watch the ship fly around planet Earth. Relight demo startup. 2 röster och 100%. Ja, jag gillar optimisterna. Jag gillar optimismen. Vi kör alltså. Flaps now have control of the vehicle. Underbart. Starship has started the subsonic belly flop.
Ja, underbart! Hjalmar! Välkommen till streamen. Starship has landed. All right, now today's flight test is going to look pretty similar profile-wise to that last one, and honestly the last couple. So everything starts off as always with liftoff. Jag vet inte vad som händer med New Glenn Booster. 33 Raptor engines, super Jag har inte heavy, hört någonting, power inte us sett through någonting that under initial dagen. ascent, get Starship on its way to space. Det sista jag såg av before we den get to var the hot stage maneuver. lite frusen The data ship på will then streamen ignite alltså. engines while it's still attached to the booster. That will allow us to separate the two stages. That booster will leave a few engines on for that flip and return back here to Starbase for a catch at the launch tower. And while booster catch is blowing our minds, ship keeps going all the way to Jag kör en till space, fråga gets här. into its suborbital trajectory. Kommer vi se tydliga förbättringar av värmeskölden nu på Starship V2? Framförallt på de två främre flapsen. Det är ju där som värmeskölden verkligen courtesy of Starlink, that liksom. re-entry period gives us such gorgeous views. It's like you know, just a rainbow Vet du flow vad som händer med of alla colors andra, Glenn? as the ship re-enters Alltså de the flyttar Earth's ju till atmosphere. Göteborg The ship will för relight its ett tag engines, sedan. perform a flip maneuver for a soft nu finns det water bara Glenn i landing in our Göteborg alltså. targeted location in the Indian Ocean. So, and that will Ja, once lyssna again på be daylight Olof här, given han har our koll. later launch window. So today's flight test will be launching the next generation of Starship. It'll attempt the first payload deployment test, fly multiple re-entry experiments. Fan, det kanske är dit New Glenn drog också alltså. Det bara kuttade kommunikationen med Mission Control och flög hela vägen till Göteborg. Kommer att landa här om några timmar och bara ställa sig bredvid Big Glenn. Wow. Imagine ha New Glenn boosten bredvid Big Glenn verket. Det vore fint. Top of the vehicle away from the heat shield. That's going to make it significantly less exposed to re-entry heating. And then Starship itself, we made it about 2 meters taller. So we stretched it up to about 52 meters. That allowed us to add 25% more propellant volume, along with a bunch of propulsion upgrades like vacuum jacketing of those feed lines to the engines, an entirely new feed line system for the Raptor vacuum engines, an improved avionics module for propulsion, all that adding performance and the ability to fly longer missions. And just like on Flight 6, tiles have been purposely removed to stress test vulnerable areas. This time we're doing it across the entire vehicle, including in critical areas as we use this flight to push the boundaries of Starship's capabilities. And for re-entry experiments, multiple metallic tiles are being tested, as you can see there on your screen, including some that have a version with active cooling. Then the vehicle's avionics, its brains got a complete redesign. Some of the new things, we've got 4 of these upgraded Starlink terminals that combine Starlink, global navigation, and RF communication. Båda är fantastiskt fina faktiskt. And then on the sides of the vehicle, we have these catch fittings. They're non-structural, but we're going to be able to see how they perform thermally during re-entry. We also smoothed part of that tile line to address some hot spots that we saw during entry on the last flight. Now the ship and the booster, they weren't the only thing to get some upgrades. On the ground side, several radar sensors will be tested on the tower catch arms as we experiment with additional ways to measure distance between the arms and the vehicle while we prepare for ship catch. Now this is just a handful of the many de där nya upgrades vingarna ser helt fucked ut. Det ser ut som att det kommer läcka hur mycket som helst. And then something really cool has me super excited. We're going to be deploying 10 Starlink simulators that are similar in size to our next generation Starlink satellites. With pretty unparalleled payload capacity and full reusability, Starship's going to be able to deploy our more advanced V3 Starlink satellites, which is going to help us continue to revolutionize global connectivity. Each of those Starlink V3 launches on Starship is going to add about 60 terabits per second of capacity to the Starlink network. And that alone is that's more than 20 times just det, bakvingarna, we're getting with every V2 mini flight on Falcon 9 right now. lagar. That just helps
further Starlink's impact in the coming years as we expand access to high-speed internet. Hoppas inte Starship förlorar en av de här. Då är den ganska cooked alltså. Those Starlink simulators are going to be on the same suborbital trajectory as Starship. Alltså de kommer släppa ut satelliter och jag har hört att det ska finnas en kamera på en av satelliterna. Så då kommer man kunna se så här när den lämnar Starship. Jag hoppas verkligen att vi får se det alltså. Det vore asballt. And then the other on-orbit thing we're doing is going to be relighting a single Raptor engine while in space. We knocked that out last time. V2 ship, new propellant system. Let's do it again on this one. Ship's going to be busy. Now, of course, we can't forget to add that today's super heavy booster is reflying flight-proven hardware for the first time. A Raptor engine that flew on the booster that was caught during Starship's 5th flight test. You can see it there on your screen. Det här är en raketmotor som flög på Flight 5. Så när de fångade boostern så satt den här på boostern. När de tagit av den från den boostern och sätter den på den här. There we go. If you didn't already know, we like our jokes around here. Får se om man kommer kunna se så här, om den går sönder eller inte liksom. Jag hoppas att de så här har en liten indikator på grafiken vilken motor som är 314. 52 seconds. Everything continues to look good. Still a little breezy, but that's okay for us. Yeah, we set up our desk in a wind tunnel today. It's probably windier here than it is anywhere else, but weather's cooperating, really clear skies, no rain today, still well within our limits for booster launch or catch. Not tracking any issues on vehicle as we continue to count down. We're still loading prop on board. Our range team also reporting that the range looks like it will be clear at our current T0. So that's super important. We're going to keep an eye on that all the way up to the end. As for what we've already done with the vehicle leading up to today, we stacked the vehicle over the weekend. We lifted the ship on top of the super heavy booster. Hours ago, we cleared the site of all personnel. And of course, our flight controllers came on console, some of them sitting in the building behind Dan and I. And as Dan mentioned, the range team was deployed. They are standing by det, men det är 21 minuter kvar, 22 minuter. Booster has appeared to return back to here at the launch tower, but also they are located in the Indian Ocean, standing by to make sure that the targeted landing zone for the ship is also clear as well. And then we knock out a whole bunch of things in the hours before launch. We do an alignment on all the guidance, navigation, and control. We did tank purges, pressure checkouts, make sure we were ready for prop load, check the booster, quick disconnects, and the ship one. We demate the chopsticks. We actually do a little wiggle check on them, make sure we have control, as we're going to be using those for catch. Riktigt rövigt av solen att lägga sig just där. Tower, and then we did the initial locks and methane chills, getting them ready for prop load. Ja, det här är ju en drönare då, så de kunde bara flyttas på drönaren. No-go pull for prop load at 3:30, so a little bit less than an hour ago. All was good there. Prop load is underway. The LOX load on the booster started at T-minus 45 minutes, and fuel started at T-minus 43 minutes. Booster fuel will start at T-minus 41 minutes, and then LOX on the booster started at T-minus 35. So that will all wrap up at T-minus 3 minutes and 20 minutes on the ship side, and at T-minus 2 minutes and 50 seconds on the booster side. So everything is looking good. Propellant is loading. Ja, okej. 5 av 5 tror att vi kommer se tydliga förbättringar av värmeskölden. Och ja, jag tror också det. Jag tror att vi kan nog få uppleva ingen burn-through i Thanks, Dan and Kate, and great to hear the updates with the vehicle as we prepare for liftoff. There is a lot more people here. Vad fler för frågor vill vi ha? As expected. Love it. All the Raptor engines are built here, so there's a lot of that team here in the crowd, so they have a strong connection to the Starship flight today. Every flight test gets us closer to a fully operational Starship, which gets us closer to our ultimate goal to make humanity a multiplanetary species. To establish cities on Mars, we're going to need high-cadence, low-cost flights for cargo and crew.
As the only fully reusable rocket with this kind of capability, Starship is the only vehicle in development that will be able Vi kör to unlock en sista fråga som är den här ultimata frågan. Kommer de överhuvudtaget flyga ikväll? De har ju delayat den här uppflygningen många gånger alltså. Den skulle ha flugit förra veckan, den skulle ha flugit veckan innan det. Den skulle ha flugit nästan till varje dag senaste veckan. Men nu är vi ju närmare än vad vi varit hittills liksom. Nu är streamen igång, vi har 18 minuter in. Är det dags? The West of Sweden tycker ja. We'll be able to launch more massive payloads than anything else flying or in development today, capable of sending things like giant space telescopes or the next generations of space stations into orbit on a single launch. Ja, det är också sjukt. Alltså fatta vi kommer ha en raket som kan skjuta upp en rymdstation i en uppskjutning. Det är helt vilt. Alltså det är ungefär som, det gjorde man ju med Saturn 5 när man flög Starship features two major parts. The ship, which has 6 Raptor engines, and the Super Heavy booster, which has 33 Raptor engines. The Raptor engine is a reusable methane-oxygen staged combustion engine that powers the Starship system and has twice the thrust of the Falcon 9 Merlin engine. Big Glenn. Now, just så like för er we som undrar vad som hände med the current iteration of Starship is an experimental vehicle flying for development. As we mentioned earlier, today's flight is debuting a ton of upgrades that we've had in the works in order to increase Starship's reliability and performance. Ta honom och sätta i sin backyard eller något, så är det bara att boxera därifrån. Something that we'll want to do as we start doing orbital flights around Earth. And then to get an even better sense of just how big Starship is, we can start 3 och 4 tror jag vi kommer flyga idag. Towering over that, you got your Millennium Falcon clocking in at 35. Just above that, we've got a Falcon 9 rocket, payload fairing attached. Double that height, you're up at 70 meters. And then topping it all off, nearly twice the size, it's a fully stacked Starship up to 123, got 2 meters taller. Altogether, det är så jävla monster, man tänker inte. Alltså, har ni sett folk stå bredvid Falcon 9? Om man någonsin sett någon stå bredvid Falcon 9, which is crazy because turning around and looking at it and thinking that it's going to be bigger. Det är så jävla konstigt att det överhuvudtaget går att bygga så stora raketer. Now moving up the rocket, the ship features 6 Raptor engines. 3 optimized for sea level performance and 3 optimized for vacuum performance. Raptor Vacuum, or RVAC, is a similar design to the Raptor engine, but features a larger exhaust section and a larger expansion nozzle to maximize the engine's efficiency in space. Hela USAs Our budget upgraded liksom, ship som that de we're gjorde debuting today på carries 60-talet, about 300 vilket more också var tons helt of galet propellant than egentligen. the last flight's Men nu är det ship, som bumping it up from SpaceX, 1200 ett privat företag som gör detta och har 1500 byggt metric massor tons. och bara It's a lot. kastar iväg dem The ship en is efter en designed for liksom. vertical takeoff and landing on any hard surface. Now the ship is also outfitted with newly redesigned kolla gridfinnen, vad tunna de här stråken är där. Eller som själva fenorna. Det är inte mycket som faktiskt är metall. And positioned more leeward or away from the heat shield. Now, to reach full reusability, the ship has to be able to survive re-entry not just one time, but multiple times. The ship's heat shield is essentially what does the job for that. We've been iterating on that every single flight, building towards that heat shield that requires no refurbishment. Okej, så av 6 röster så tror 5 att det händer idag. Oj, här kommer en raid på Twitch. Hej! Jag håller på att täcka Starship Super Heavy här. Så det kommer flyga en monsterraket. Detta är den största raketen som finns på jorden just nu. Det är SpaceX som äger den. Och det kommer vara fucking spännande, så stanna kvar. Var kommer ni ifrån? Vilka är ni? Before the booster engines, before those booster engines are completely before we fail. With hot staging, det the är rocket never 14 stops minuter accelerating kvar during tills de lyfter. so it's more efficient than traditional det har stage faktiskt inte separation. funnits större raketer. One of the hallmarks of Starship flights are
are the incredible views that we Den get största throughout raketen som flight, någonsin of course, funnits courtesy of Starlink. Every day, we're working to den expand här, the Starlink det är network both on månraketen, Earth and in Saturn 5, space. som Here's Neil Jesse with Armstrong more. flög med. Men Fans of Starship may know that Starlink enables den us är to inte bring you lika lots stor of som unprecedented views, both from Starship. space and Så here on Starship är Earth. faktiskt In den addition största to raketen the som dozens finns. of cameras on Starship itself, så det är lite we also have insane. mobile Starlink camera kits deployed in the Indian Ocean, connected to our Vad aerial trevligt assets att ni and kom all hit. around Starbase, which all come Vad together kul to för er help att få tell se the detta. incredible story of Starship, both on and off planet. Thanks to Starlink, Starship is capable of streaming more than 120 megabits of real-time, high-definition video and telemetry in every phase of flight, providing invaluable engineering data to help engineers rapidly iterate across all systems. And all of that streaming data will be put to good use with the more than 30 cameras on the vehicle for today's flight test. Starlink is the world's largest satellite constellation, operating in low Earth orbit to deliver high-speed, low-latency broadband internet, providing access to people around the world, many who have never had connectivity before. Starlink now serves... Right, så en fråga här i chatten. Vädret ser bra ut så det borde bli launch ikväll. Eller är det något som riskerar att det kan bli skippat? Det finns några saker. Alltså dels är det ju det tekniska med raketen. Om någonting ser knepigt ut med raketen så kan de avbryta. Det var en stor uppskjutning tidigare idag som nyheterna täckt lite som var New Glenn flög. Det är Blue Origin, Jeff Bezos raketföretag som flög en ny raketmodell. Den blev uppskjuten, den blev fördröjd. Man får passa sig med orden här, uppskjuten. Den blev fördröjd för att det var en båt i Atlanten en bit utanför Florida. Så när det är en raketuppskjutning så flyger de alltid över havet. Och då förbjuder de båtar från att passera för säkerhetsskäl då. För det kommer ju det finns stor risk att det faller ner raketer liksom. Så för att vara helt säkra så får det inte finnas några båtar. De förbjuder att det ska finnas båtar. Men sen kan det ändå vara privatpersoner som inte har koll på detta som åker in med sin båt i detta området. Och då måste de avvakta eller avbryta uppskjutningen. Just det, den svenska röda stugan som nyss landade på månen, det har inte med detta att göra, men det är ett jättelustigt uppdrag. Jag har inte sett några bilder om den faktiskt lyckades landa på månen och se bra ut, men ja, exakt, uppskjutning, det är ju det som är problemet, va? Vad betyder det ens det? Betyder det att de har flugit den eller att de inte har flugit den? Space-based internet. So what not a better way to test space-based internet in space? From connecting astronauts in space to providing high-speed internet to more than 4.6 million active customers here on Earth, the Starlink team is laser-focused on expanding coverage, increasing speeds and lowering latency, so that we can connect as many as possible around the world and beyond. Last year, we activated Starlink in 27 new markets and are now covering a global area home to 2.8 billion people, including those who live in some of the most remote places on Earth. To meet the growing global demand for high-speed internet, SpaceX opened a new 700,000 square foot factory in Bastrop, Texas, and introduced Starlink Mini as well as an upgraded version of the Starlink Standard Kit. The SpaceX team also achieved an unprecedented launch cadence, conducting 134 Falcon launches, with 89 dedicated to expanding the Starlink constellation. With each launch, Starlink adds more capacity to the constellation and continues to expand its coverage, connecting even more people in underserved and hardest to reach areas of the globe. Now, while our mission to connect the unconnected is far from complete, Before you can check out some of the Starlink team's highlights from 2024 and learn more about how our customers are furthering Starlink's impact around the world at starlink.com/stories. And a little bit closer to home, we do have a few updates for those impacted by the fires here in Southern California. Ha det gött och so far, the Starlink team has provided about 1,350 free kits to fire departments and other disaster response organizations from down in Orange County all the way up to Malibu.
That is in addition to applying free Starlink service for thousands of customers impacted by the fires all across the Los Angeles area. And just as critically, since enabling our direct-to-cell satellites with T-Mobile, more than 120,000 text messages have been sent, allowing those in impacted areas to reach loved ones, text 911, or receive emergency alerts. I've never been prouder to be an employee at SpaceX for moments like that where we can help the people and community around us. Make sure to follow @Starlink on X for updates as we continue to work with local response teams, and check out starlink.com/LA wildfires for more information on these efforts. But back to today's flight test, one of our objectives is to return the booster to the launch site where it will be caught by the tower as we did on flight test 5. So let's head back to Dan and Kate for a catch primer. Thanks, Jesse. We are now T-minus 8 minutes and 40 seconds until liftoff. Flight controllers on console there in the building just behind Dan and I. You can actually see the rocket in the distance at the pad 6 miles away. Our excitement is growing. I already am not sure if I'm going to be able to remain coherent after witnessing this, so looking forward to it. You'll be all right. You'll be all right. Just a quick status check. The ship fully loaded in its main tanks on LOX and fuel. We're going to load the header tanks. Såg det Let's talk about that second catch attempt, so we're going to use the tower's 2 gigantic robotic arms called the chopsticks. Same thing we use to stack Starship onto Super Heavy for all the integration ahead of a flight, and that's what we use to catch by moving stuff like landing legs from the booster to the ground side. It's a lighter booster, means you can carry more into space. Now, in a nominal operational scenario following liftoff and after the 2 stages separate in flight, Super Heavy will return to the launch site, reignite its engines to slow the vehicle down, and the tower's arms will catch the rocket booster. And just to get to this point, just like before, thousands kolla, det här är bland det sjukaste som jag någonsin sett. Det kanske är det sjukaste jag någonsin sett. Det där tornet, eller den här boostern, raketen är 70 meter hög och 9 meter bred. Den kommer och bara bromsar in här och landar utan landningsställ genom att uppskjutningstornet fångar den. Now, we have said it before, but it remains true today. We accept no compromises when it comes to ensuring the safety of the public and our team, and that return will only take place if the conditions are right. Ja, alltså man blir fan lite trött på de vyerna alltså. Det är så jävla sjukt. The audible sonic boom that it comes with it in the area around the return location. General impact to anyone in the area is just a brief thunder-like noise, but it definitely lets you know it's coming. Oh yeah, it's something our neighbors in Cape Canaveral, Florida and Vandenberg, California have become accustomed to over the years, and now we're bringing the boom to Boca. So here's a peek of what to expect. Alltså detta var i oktober tror jag. Är det något sånt? November? Nej, oktober. Sen försökte de igen i november och då misslyckades de. Eller de avbröt försöket. Så efter uppskjutningen så bestämde de sig för att inte försöka landa boostern. Så nu är det väldigt intressant att se om de kan lyckas den här tredje försöket. Liksom. And we're all very excited for another round of firsts, but I'm pretty sure the crowd is looking forward to potentially watching those chopsticks catch another booster. So let's see how excited they are today. Just under 5 minutes to go. We are all very excited here. We're going to send it back to you at Starbase. Rough crowd, ja. Så jävla lustigt.
right. Thank you, Jesse. So, if you just tuned in under 5 minutes ago, you picked the right time to do it. Just a quick status check. Sant, så det är 5 minuter and counting. We'll be det händer gubbar, det händer. Fully loaded on the booster coming up soon. Our range team just reported that we're looking go in the range. That's super important. Inga båtar I vägen. Mike, Kyle, Nick, the whole team out there in the elements, making sure everything's clear, doing a fantastic job. And we are coming up on 4 minutes and looking good for launch. Yeah, certainly exciting. Now, we do have an opportunity to hold at T-minus 40 seconds if necessary. This is a chance for us to perform additional checks if necessary. If we, need to repressurize some tanks, or if there's a wayward vessel in the range last minute, opportunity to clear it out. But everything currently looking good. Now, once we pass T-minus 40 seconds, a number of events will occur in rapid succession. The ground spin and ignition systems come up to flight pressure. The ship will go to internal power. After that, the quick disconnect or QD arm lockout is removed in preparation for retraction, which will happen shortly after T0. And yeah, once we pass T-minus 40 seconds, we do have the ability to recycle the count under certain conditions back to that T-minus 40 second mark and hold there to assess what happened and assess opportunity to proceed again to T0. Yep, we've used that T-minus 40 hold a couple of times. Boat's usually one of the items, but we aren't tracking anything right now that would cause us to hold there. We can hold there for several minutes. Main thing you're watching at is you kind of set a clocks because your temperatures will change and the fuel in the locks, everything pretty quickly. So you've got a couple of minutes that you can hang out and figure things out. There are items that if we pass them, we're scrubbed for the day. One of the main ones is that flame deflector at the bottom of the launch mount. Water begins flowing for that at the T-minus 10 second mark. If we scrub at any point after that, we'll be done for the day. And then teams will need to refill the deflector as well as all of our prop that we use to load on board the vehicle. It's pretty much just under 11 million pounds of prop sitting on that thing right now. And we can actually recycle in about 24 hours now. Which is incredible given the sheer volume of propellant that is on board the vehicle there on your screen. All right, coming up on the 2 minute mark. Again, a lot of ambitious things on the plate for Starship today. T-minus 2 minutes. New ship, new year, a lot of upgrades. Doing a lot of ambitious 2 minuter things in, nu händer det alltså. Our first payload deploy, relighting a Raptor engine. Yeah. We're in for a show. So, as we mentioned before, we have an opportunity to hold at T-minus 40 seconds, not tracking any issues at the moment that would be necessary right now. Alltså de där fenorna, jag tycker det ser nästan ut som att de kommer vara mer exponerade för värme än de tidigare. Men de sitter längre in på ryggen om man säger så. Så på så sätt så kommer ju inte varje värmesköld bli lika varm. Men de ser det ser så öppet ut i mellanrummet där. Ska bli spännande att se hur de klarar sig, hur de återinträdet. Once we hit the 30-second mark, we'll hear the flight director give the final go for launch. So we're under a minute. As we said, we're not expecting a hold at T-minus 40. But do not be shocked if that happens. It has happened in the past, and we can hang out there for a couple of minutes if we need to. If memory serves me right, we hold my breath for 4 seconds. Pass through prop load gate. All right, we pass right through that prop load gate. Hot diggity dog. Nu blir det åka gubbar. Nu jävlar. We're going to let our flight director, Ty Huntington, take it away. Go for launch. And 20 seconds. Kom igen. Minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kom igen. We have liftoff. Ja då! Jävlar längre den stannade alltså.
Men nu jävlar är vi iväg. Vehicles pitching downrange. Alla motorer kör. Ni ser nere i vänster hörn så ser ni hur många motorer som kör. De vita fläckarna där representerar alla en motor och så blir de svarta om någon motor skadas. All right, we're more than 30 seconds into flight. Telemetry showing 33 out of 33 engines as it's pitching downrange. Booster, chip, avionics, power, and telemetry nominal. Let's go. Hearing good call-outs on the ship and booster avionics. You just heard the rumble. Åh jävlar, det fladdrar någonting där. Det är inte en Starship arc into just endless det blue är skies right now. Stål? Vehicle supersonic. Ser ni också det liksom uppe på skeppet liksom? Precis vid kamerans vänsterkant liksom. Ja, det här ser jättebra ut. Fan vad trevligt. Just passed through max Q. That's the greatest stress the vehicle is going to experience on the way uphill. Reminder that all of our teams down here on the ground are now looking at systems on the tower. They just did a manual check through. That's going to inform that manual flight director's decision. Next moment coming up though is going to be hot staging. Wow, vilken bild. Kolla röken där under till. It's one heck of a light show. What a gorgeous ascent. 6 ship engines getting ready to ignite. That's going to happen while we're still attached. Ja, så nu kommer raketen separera i 2 delar. Så åker boostersteget tillbaka mot uppskjutningsrampen och rymdskeppet ut i rymden då. Så då kommer vi se liksom hur de tänder motorerna medans rymdskeppet sitter kvar på boostern och sen släpper de boostern. Eller hur? Det är så jävla kul att kolla på sånt här. Det är bara så här objektivt coolt med stora raketer. Ja, kom igen. We just heard the call out for booster engine cut off. Most engines cut off down to those middle 3. Det är så jävla coolt! Kolla på det! Det bara sticker iväg. En motor är trasig. Ser ni det? Det är en motor på boostern som är trasig just nu. Det är nog inga större problem. Men det kanske gör att de inte kommer gå för booster catch. And a ship now making its ascent burn into space. How's it going in Hawthorne, Jesse? It's great over here. You can hear the crowd screaming for every milestone. Välkommen till streamen, Failord. Men det är inte slut på lyxigheterna ännu alltså. Nu ska vi se om booster faktiskt tar sig tillbaka. We're using the engines that actually gimbal. Vi ska höra efter om de säger någonting. We are go for booster return. We are go for booster return? There's a lot of criteria that needed to line up to ensure that we could have a safe booster catch, and it sounds like we got the go for that. Okay, de kör, okay. Guys! And there you can see on your screen, we had we just jettisoned the hot stage. Du har inte missat det bästa ända alltså. Excellent view there of the hot stage floating away from the super heavy booster. Now we've shut down the engines for that boost back burn. That confirms boost back burn is now complete. That was the first of 2 burns required for the vehicle to make its way back down to Earth. And next coming up will be the landing burn. That's going to be 13 of those center engines igniting again. And that will then go down from 13 down to 3 engines just right before we touch down for that booster catch. Now, reminder, our stage 1 objectives are to have a controlled ascent, stage separation, as well as a controlled boost back burn and hot stage as well. So we're looking good for that so far. Some great views there from the ship of Earth. That looks incredible. Now Starship's ship is still firing. Jag kan göra en tutorial på hur jag installerar mina mods faktiskt. And great callouts. Starship trajectory is nominal.
You can follow along the telemetry, the Alltså altitude. jävla häftigt. Visst är det så jävla häftigt att kolla boostern. Man ser där uppskjutningsrampen kommer i vy. Man ser liksom avgaserna från uppskjutningen. Och marken och havet och allting alltså. Is currently making its way back to the tower today. So we're looking forward to a booster catch. Alltså ta den här. And in the meantime, you can see those grid fins there. Ja, då jävlar alltså. Det är... Helping to 2 av 3 hade varit en insane bra fångst success rate. Booster FTS is saved. På de 3 första försöken. How's it going over there, Dan and Kate? How are you doing, Kate? Kolla, nu kommer avgaserna bara passera den här. Det går, ja, det bara faller igenom röken. Dan had to take that entire segment because I couldn't talk. That was incredible. Okay, kom igen. We can see the booster coming back in now through the plume. At least it looks that way to us. It's incredible that it basically returns. It looks like a speeding, just like this silver flare coming back to the. Once again, we are standing by for vad fint det är alltså! Kolla vad fint! Tower. This would be the second tower catch. Booster landing. Seeing 13 engines. Kom igen! Kom igen! Booster now hovering as it aligns with the tower for catch. Booster coming in. Get Down ready to for that boom. Kom igen! The 3 engines. Booster landing from shutdown. Yeah! Pop the booster. Fuck yeah! Ja! You heard it here. Maxilla has caught the booster. Fuck yeah! Once again, for the second time, a successful catch by the launch tower. This is the same tower, the launch pad, where that booster took off from just 7.5 minutes ago. Där sitter han och gungar, vet Great du. view from the chopstick arms, looking at those hypersonic grid fins that steer the booster for that precision landing. It almost looks like it's flapping its wings. Yeah, you can see just how small that catch fetting is too. Notera att det är en raket som är trasig på Starship också. Eller avstängd i alla fall. That was absolutely insane. Men 2 av 3 gubbar! We're not done. But wait, they did the thing! They did the thing! Wow, that is just absolutely stunning. And this, of course, a gorgeous view there from the tower looking down at the top of the booster. All right, and we are Okej, ny poll på YouTube kör vi. Jag kanske borde göra en poll på Twitch också då, eftersom det är så många som kollar på Twitch just nu. Views from the ship, but who can take their eyes off of that incredible sight? That is once again the second catch of a booster back at the launch tower. It was incredible to see it come back down, just this silver flare in the sky. And we can still see the launch plume behind us, and wow, that we definitely I can't speak for you, Dan, but that was very moving for me. Yeah, and right now you can see some of the telemetry on those ship engines has gone out, and we're waiting for an update on what our ship status is. We were approaching Nej, det ser ju lite lustigt ut, men alltså de har ju bara 2 kontaktpunkter och båda är långt upp där. Jag tror att det är fullständigt normalt. Jag tror att Flight 5-boostern också gungade lite. Inte lika påtagligt, men jag har för mig att den gungade. Okej, jag försöker göra en poll på YouTube. Ska jag se om jag kan lyckas föra över den till Twitch också. And so right now we are just standing by to try and get the latest word on where we are with ships. So stick with us for just a couple of minutes as we
kommer boostern Now, if you återanvändas? just recently joined us, you We're might fucking wanna hit going out there. We're rewind and going go there. back about 9-10 minutes ago to when Starship lifted off from the launch tower that you see there. We had a gorgeous ascent followed by a stage separation where the ship separated from the super heavy booster. The booster performed a flip maneuver and returned back to the Gulf Coast here. There you can see it on your screen. Obviously a successful catch back at the launch tower, which is something that we were all hoping to see and really couldn't ask for a more beautiful background with those blue skies and blue water there. As Dan said, we are standing by for an update on the ship that had ignited its engines and started making its way up to space. So standing by for more info on that. Okej, så jag kommer snabbt But wow, göra what an experience to see that take så. off and for that booster to come back. You can see it there up close on your screen to the place that it launched from. Once again, there were thousands of catch commit criteria, which is basically just all the things that we have to assess and evaluate and basically make sure that they are make sure that everything is clear and acceptable conditions, both on the vehicle side as well as the tower side, in order to enable that catch. So obviously from the last two flights that we have done, where the Flight 6 we attempted but had to divert into the ocean, and then on Flight 5 we did have the first ever successful catch of the booster. We used the learnings of those two flights to hone in that catch commit criteria, and we saw success today, which is pretty awesome. Yeah. And just a quick status check. So we titeln currently på do not Twitch är have lite comms, knasig. With the ship. So trying to figure out exactly when that happened and exactly what happened. So obviously the flight controllers right now going through their data, looking to make sure it's not anything instrumentation on the ship, but actually try and get us a status. So again, we're gonna keep listening in on this. We'll give you an update as soon as we have a little bit more. So for now, stage 1 back in the tower, waiting to find out a little bit more about stage 2. Okej, nu hittar jag hur man gör en poll på Twitch här. Och så kan vi göra den 5 minuter lång. Så, kommer de flyga boostern igen? Det är frågan. De flög inte den förra igen, men de satte en av motorerna som flög på den förra på den här boostern. För att liksom använda en motor 2 gånger som någon typ av proof of concept. Okej. Jag har knappt hunnit med chatten här lite, men... So if you are just tuning in, we caught a booster, but we are still waiting to find out a little bit more service på någon miljon on the dollar. ship. So it is successfully kanske. separated. We did that hot staging maneuver. We did see all 6 of ship's engines on the way uphill during its ascent. But as we were getting to the end of that ascent burn, we saw engines dropping out on telemetry, and we have since lost contact with the ship. So again, we're still listening in on the loops, trying to figure out how much we can get right now. But again, stick with us. We'll bring you updates as soon as we hear them. Really exciting. We were able to catch the booster today. Obviously, we want to get the ship all the way over to the Indian Ocean. May not be able to do that at this point, but we'll det är jävligt fort. For those that didn't catch earlier, this was a new version of the ship. This was its debut flight. So a lot of learnings here for sure as we continue to tune in and listen in with the teams and try to gather more information to understand where we stand with the ship. But as Dan mentioned before, teams are trying to make sure that it's not an instrumentation error. We want to find out if it's, did we just lose communication or did something else happen with the ship? So teams are actively working, trying to figure out what we can
find out, and we're continuing to listen in and find out more information to share as we can. But as we said before, and you can see it there on your screen, what a beautiful, beautiful sight to see another booster back at the launch tower. That was successfully caught just minutes ago after sending the ship off. Okej, så jag ska bara prata i munnen på henne lite. Och det var ganska tydligt att en av motorerna inte fungerade på boostern under boostbackburnen. Man såg det live på kameran och man såg det på instrumentpanelen här. Jag kan inte tänka mig att de medvetet valde att inte aktivera den motorn, utan det var något som var fel med den motorn. Ändå valde de att gå för landningen, vilket jag trodde var absolut no-go. Alltså de har varit ganska tydliga med att, att allting måste stämma för att de ska våga gå för landningen. Och den motorn används under landningen. Hade det bara varit de 3 innersta motorerna som användes under landningen, så hade man ju kunnat tänka sig att det är skitsamma liksom, om den motorn inte funkar på boost backburnen. Men den är en av motorerna som ska funka på landningen. Och den gick igång på landingburnen. På landingburnen funkar alla motorer. Så det var något så här temporärt ignition-fel med den. Den startade inte, men sen själva motorn var helt okej. Måste vara så liksom. Väldigt spännande. Och så att de tappar skeppet, det var jag inte beredd på. Jag trodde, alltså när boostern landade så tänkte jag, fan nu är detta liksom 100% framöver liksom. De har aldrig tappat skeppet så här sedan flight 2. Så det och flight 2 var ganska uppenbart att de skulle tappa skeppet för det var strul med separation, om jag minns rätt. Så det här var lite intressant. Men det är precis som The Best of Sweden säger i YouTube-chatten här, att det gör inget om något gick fel med skeppet, även om det är tråkigt såklart. Detta är fortfarande bara tester. Ja, alltså det finns liksom inte ett misslyckande här. SpaceX är helt medvetna om att de kommer förlora sin hårdvara. Och varje gång de förlorar sin hårdvara så kommer de bara lära sig något nytt. Och de skiter egentligen ganska mycket i om de förlorar sin hårdvara tidigt i uppflygningen eller när den går in för landning liksom. Det här, att vi lyckades landa en booster igen, är helt fantastiskt. Det betyder alltså 2 av 3 gånger har de lyckats göra detta. Varje gång de försöker landa så har de lyckats landa. Alltså om man ska säga att liksom, efter att de har gjort beslutet att vi ska försöka landa. Alltså, tornet lever och den har tagit emot 2 boostrar liksom. Det är mer än vad jag trodde för ett år sedan. Och ja, Ivar är ju optimisten här som säger att nu slipper man sitta uppe till klockan 1. Och ja, jag är faktiskt ganska tacksam till att jag slipper sitta uppe till klockan 1. Ja, alltså det här är jättebra för Artemis. Om Starship kan liksom bara få in några flygningar till så är vi up and rolling med liksom ett fullt operational raketsystem som kan landa båda stegen. Det är helt sjukt. De har kommit så jävla långt nu på senaste tiden. Jag ska gå och pissa, men stay tuned. Vi får se om vi får lite rapporter om Starship och vad som hände med skeppet. Men annars så skulle jag ju säga att detta har varit en ganska lyckad flygning oavsett.
En cool fickparkering. Det är precis vad det är alltså. Det här är den coolaste fickparkeringen alltså. Det är så jävla sjukt att klämma in den här boostern mellan de här två pinnarna och bara lita på att allting kommer gå perfekt liksom. Och om inte saker går bra där så kommer ju åtminstone någon av pinnarna få stryk, med stor risk att hela uppskjutningsrampen får stryk liksom. Ja, det har varit en maxad dag för rymdtekniksentusiaster. När gör jag detta i KSP? Ja, alltså jag har funderat lite på så här, vad som skulle krävas för det. Det är så, jag kan ju inte ens ta sikte på en laddningsplattform egentligen. Utan jag bara landar någonstans ute på gräset där det ser bra ut liksom. Att landa på uppskjutningsrampen hade typ varit ganska roligt att liksom mastera, för att det är ändå en hyfsat stor plattform. Men här, där man behöver vara liksom meter noggrann i alla fall. Ja, att göra det med WASD hade varit känns omöjligt alltså. Jag kanske borde prova. Det skulle vara en jävligt kul stream att göra, right? Bara så här, streamen är över först när jag lyckas landa en super heavy. Och så är det inte liksom i career mode utan bara sandbox och man får flyga hur många gånger som helst. Ser inte fram emot rubriken i Aftonbladet. Det är också sant alltså. Ja. Total fiasko när SpaceX lyckas fånga sin booster andra gången. Vad kommer Aftonbladet skriva? Ja, det är en bra fråga. Som Ivar har noterat några gånger liksom, så är det ganska... Thanks everyone for continuing to stick around as we were checking in on the status of the ship. At this point in time we can confirm that we did lose the ship. However, Starship, the total vehicle, did have an on-time liftoff at 4:37 p.m. Central Time from the launch pad just behind us at Starbase, Texas. Gorgeous ascent and successful stage separation. The booster ja, det där är en klassisk jävla mediatitel alltså. Stage separation. The booster came back for a successful, the second ever booster catch at the launch tower, which was pretty incredible to see. Yeah, it was great to see the booster come down, but we are obviously bummed out about ship. It looked like we lost contact with it a little under 8.5 minutes into flight. That's men det här måste ground-kameror fångat va? Alltså man borde kunna se om den sprängdes eller om den typ tappade vektorkontroll eller vad fan som händes. Come back, fly the next one, get even farther. Reminder, it's a test, it's a flight test, it's an experimental vehicle. So we'll figure out what... Ja, jag är nästan förvånad att de här är besvikna. Det här borde inte vara värre än något annat liksom. De flög en ny version av Starship och då får man väl räkna med att det inte går bra. Exactly. So for now we are going to wrap up our webcast. We'd like to thank the folks in the county for supporting the launch as well as the agencies that enable us to launch, and of course our viewers for tuning in. Starbase Texas, det är ett nav. Det är näver ligger av Dr. Strangelove. We'll see you guys at the next Starship flight test. Jag kan inte danska eller norska eller vad det är, men det är ett namn lite som Dr. Strangelove
kanske. Dags att sova, tack för detta. Ja, trevligt med välkommen till kanalen. Och de har satelliter med kameror som skulle filma Starship. Det hade varit kul att se. Ja, det hade också varit jävligt ballt att se. De lär väl göra samma sak nästa uppskjutning, antar jag. Men det blir ju en liten setback nu liksom. Musk hade ju lovat att lyckades de landa den här Starship rymdskeppet då, så hade nästa varit booster catch liksom. Eller ship catch. Så det får vi inte se nu på nästa. Kanske inte heller på nästa då, eftersom de kanske vill tuna in lite noggrannare vad rymdskeppet kan göra. Vi får se. Jag kommer nog inte spela på läck just nu alltså. Det är hellre går och lägga mig liksom. Men så jag hoppar över till den här videon och så säger jag helt enkelt tack till er som kollat. Roligt med er som kom in via Twitch och orkat sitta uppe till allt detta. Och jag är suddig. Det löser vi lätt sådär. Och de fångade boostern. Asnice. Kul att få se det igen. Och nu önskar väl dem all lycka till med nästa flygning helt enkelt. Och hoppas att de kommer vidare med Starship V2. Jag är Lekana-videos, eller Lek1224 på Twitch. Och jag säger prenumerera för mera, eller följ om du är på Twitch. Så ses vi nästa avsnitt, eller stream. Ja, nu tycker jag det. Hej då!